Vi är ute i skogen och ska plocka lite svamp. Det är tredje skogen vi ska gå in i. Vi har hittat en väldigt massa kantareller och olika soppar. Jag sitter här med skogens guld, kantareller. Ja, eller Siri har rensat lite. Det finns mer kvar här. Här är då någon annan taggsvamp. Den är också jättefin att käka. Och sen har jag en massa såna här soppar här. Alltså det är släktet med Karl Johan. Tegelsopp, björksopp, vad man nu ska kalla den för. Men, och är man då osäker på en sån grej, vad det är för svamp, man är ute i skogen, man tar med sig ett gäng sådana här lite, som man är lite okända. Eller som du inte känner till. Det finns en app Google. Och har de bildsök. Man trycker upp på en knapp där bildsök. Så scannar man då av den här svampen. Och så sök. Så får man då fram då att det är då släkte med Karl Johan här. Tegelsopp, björksopp. Det är tydligen samma. Eller släkte med varandra. Och får man fram här massa med svampar, vad det kan vara för någonting. Så man inte bär med sig hem någonting som är icke-ätligt på något sätt i världen. Kantarellerna, ja. Och sen har vi de där sopparna. Man behöver en sån här riktigt bra svampkniv. Och hur man då ska alltså behandla dem här. Det finns ju alltså en yta här på som man ska då skrapa av. Det är innanmätet man ska ha. Och sen har vi då i vi tar hatten. Vi tar på den här lilla och så delar vi den. Så allt går inte riktigt att käka. Det som är närmast är de där fjällen där, de kan man hoppa över. Så vi och vill man så kan man ta väck det där bruna. Man skalar den lite grann så här. Det går säkert att käka det, men desto mindre roligt. Jag är inte någon svampexpert på något sätt i världen. Och sen har vi de här. Lättast är egentligen att göra det under rinnande vatten. Skrapa, för de växer i skogen och regnar på dem. De tål det. Men annars kan man ta tunt med svampkniven och skala av det yttersta. Från foten. Och då blir det så här. Det här var ju inte en ände. Det finns x antal. Ja. Och minst lika många till. Så det ska bli svamp. Idag blir det någon form av kantarellsås. Köpt fint kött på nya pulsen som vi då ska tillreda. Ja, kantarellen får man ju då med borsten borsta av, ja, det där från skogen. Det man inte vill ha med maten. Och det är enkelt. Det finns ju att köpa på Clas Ohlson, Jula, lite varstans. Med en liten ficka som man kan förvara den i. Middagen kom ett separat klipp med... Och vi tittar här, vi hittar även trattisar. Höstkantarellerna.
några stycken. Ja, middagen kom ett separat klipp sådär, bara att jag vill visa lite grann vad vi har gjort idag i förmiddags ute i svampskogen. Var ute några timmar i ett par olika skogar och kollade läget. Det tog inte lång tid innan vi hittade första kantarellen. De växer som svampar i marken, plopp, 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 bara sådär. Så tack än en gång för att ni kollar på min kanal. Hoppas verkligen jag gör idag på ett eller annat vis. Så ses vi ett kommande klipp. Ut och plocka svamp med er. Får ni ha det. Tja!